Hej härliga ni! Nu är jag lite tillbaka i kanalen på väg hem, men litet stopp i Roslagen och sköna Öregrund. Det är ju inte att förakta. Ja, jag tänkte nu alltså jag vet, jag och en kompis sa 2009 att nu är det så galet så att det borde ju liksom göra att svenska folket vaknar. 2009, det är 24 år sedan. Men år efter år så har dronterna sovit, svensken knutit handen i fickan, och det måste ju uppenbarligen bli helt vansinnigt innan man vaknar. Vi hade, jag menar, bara sådana uttalanden jag minns från förr, Mona Sahlin, inget problem om svenskarna dör ut. Vi har ingen svensk kultur, sa hon också, och jag menar, sossarna framförallt har ju varit otroligt duktiga på att hata Sverige. Någonstans fanns det sossar en gång i tiden som var hederliga, och Sverige framförallt. Men sen dess har ju globalisterna tagit över och kapat framförallt sossarna. Och sen har vi haft då människor med mentala problem som har suttit vid styret och uttalat sig som dårar. Och jag brukar säga att det finns många här som egentligen är ute på gatorna efter att dårhusen stängdes, som borde placeras där igen. Ja, och sen har de ju minnen som en tegelsten. Tobias Baudin är ju ytterligare en som är ute och ojar sig ständigt över skjutningar och kallar det för att SD-regeringen måste agera nu. Jag vet inte varför de har någon sån här, SD har ingen ministerpost, men det kallas för SD-regering av sossarna. Men Jens Ganman är ju för detta statlig media-reporter som numera, eller sen länge, gör mycket satir på det här och svarar upp ganska tufft. Och han ger ju Tobias Baudin svar på tal just när han sitter och ojar sig på det här. Alltså, och han säger just att den intellektuella ohederligheten är verkligen magnifik. Ja, men Jens Ganman är bra på att sätta ord på det här. Men nu har ju muslimska världen förklarat krig mot Sverige. Ja, efter koranbränningarna. Och vi har ju då Tuffe Uffe och gänget som viker ner sig alldeles fruktansvärt. Och Mira Aksoy på Riks är ju en av dem som... Just det här med att de har skapat uttrycket islamofobi, fast det kommer från islamistiska världen, och i alla fall inte ens sossar nådde upp till den här låga nivån som Moderaterna och Billström i spetsen spelar ut. Är ni ångrar ni ert val, ni som röstar på Moderaterna? Och vi har ju Marcus Allard också som anser att vi alla har fått bli villebråd nu. Och de som har skapat det här är ju den här hetsen över NATO-ansökan att komma med där. Och då har de ju fullkomligt struntat i oss och vår trygghet. För nu ska man slicka rumpa ordentligt på människor som hatar oss och dessutom har förklarat krig mot oss. Och Joxel, han är ju helt så här, försök att få ihop de hästarna i huvudet eller i stallet. Jag menar, först kallar han sig för svensk, men sen ska ju muslimska världen få bojkotta allt som är svenskt. Få ihop den ekvationen, jag menar, den islamisten med historia, återigen påminnelse från gråvargarna i Turkiet, som var, ansågs extremt ultranazistiska. Och han får liksom gå ut och leka svensk, alltså det är så galet så det finns ju inte. Och så har vi de nyttiga idioterna på Aftonbladet, och Pascalido får ju också utrymme, och sen har vi ju då Anders Lindberg som håller med. De tycker ju faktiskt att utnämmer Rinkeby till Sveriges arbetares huvudstad. Åk gärna till Rinkeby, jag har varit där många gånger, och hitta de här männen framförallt i arbetaroverallen. Nej, de sitter och fikar och går på bidrag, medan ens kvinnor får hålla sig hemma så att de inte attraherar någon eller går ut på stan klädda i tyg. Det är Lindbergs syn och Pascalidos. Alltså, det är så galet nu så att fortfarande dårhusen behöver öppna igen. Och sen visade det sig att för 10 år sedan så hade man då föreslagit att dra in alla bidrag till Irak. Men nej, våra miljarder har ju pumpats in där. Var har de hamnat? Jo, i korrupta fickor och biståndschefer och andra som har blivit miljardärer på kuppen. Så att det händer mycket saker här, och vi är som sagt var, anser
muslimerna i ett krig mot dem. Så vi får väl se. Och jag menar, man har ju pratat också om finns extremgrupper som har uttryckt att döda varje svensk var de än befinner sig. Så att det blir ju en spännande framtid med det här styret vi har just nu som håller på att slicka rumpa. Ja, och sen här hemma så slogs många av den här artikeln i Omni om Erik som har ett gäng barn och fru och aldrig lyckas behålla ett jobb för han mår ju lite dåligt psykiskt och då går han ju på bidrag. Och då gör man alltså ett reportage om Erik som har 21 100 kronor kvar efter han har betalt hyra och el. Och då är han den stora faran, alltså i stor fara om man ska sänka bidragstaket. Då är det läskigt. 21 100. Hur många kan räcka upp handen att ni efter betalt hyran och elen har 21 100 kvar att leva för varje månad? Räck upp en hand. Vi har 300 000 fattigpensionärer och jag ser dem skramla, liksom samla burkar och jag ger så mycket jag kan till dem varje gång jag möter dem. Och jag ser att många andra gör det, men sen har vi hej hej utan fika och så vidare som tycker att de ska ha någonting. Alltså att kunna strunta i sitt eget folk och samtidigt göra snyftreportage om bidragstagare, det är Sverige. Ja, men sen har vi ju sist men inte minst det här klimatskräcken och rädslan som slår precis nya rekord i dårhuset. Nu har det ju avslöjats då att man mäter ju temperaturen numera på marken där det är mycket varmare än i luften som man har mätt tidigare. Bara för att få upp temperaturen så man kan rapportera skandaler och chocker och allt annat. Och sen de här illröda kartorna man smäller upp har ju börjat få kritik även i England. De har ju förekommit här i Sverige ett antal gånger. Och sen så har det visat sig, och Aftonbladet återigen briljerar, att värmen krymper älgarna. Hur det går till vet jag inte. Det är möjligt att de liksom dräneras på vätska eller någonting annat. Men har vi haft så mycket värme? Här i Dalarna när vi var där regnade mest hela tiden. Det var ett regnskura varenda dag och temperaturen har legat långt under det normala. Medan SVTs meteorologer fortfarande hävdar att ja, men totalt, sammanlagt, så kommer det vara rekordvarmt över hela sommaren. Ja, juni var rätt varmt, men juli har varit väldigt milt i temperaturväg. Ja, vi vet ju liksom att det behöver vara liksom mörkast innan gryningen och rent mentalt nu så börjar man ju fundera på återigen om inte dårhusen behöver öppnas. För så här galet låter det i debatten och de vet ju inte vad de håller på med. Och de konstigaste hjärnorna verkar få ta störst rubriker. Och då blir det som det blir. Men det viktiga är att vi behåller det sunda förnuftet och hjälps åt att sprida det. För annars kommer vi också bli galna i slutändan. Slutligen, tack ni alla som prenumererar, delar och bidrar och stöttar kanalen. Och ni har varit så generösa och jag tackar er så mycket. För det, vi behöver driva den här kampen. Här är sista dagen, ut på resa imorgon hem till Stockholm igen. Så vi hörs i slutet på veckan. Nu kommer det lite blåst. Ja, så hörs vi den vanliga vägen. Men det är underbart att sitta här i grund på en härlig balkong och ha en liten så här kyrka bakom sig, vacker vy. Så besök gärna Öregrund och Roslagen. Det är faktiskt en helt makalös plats. Tack för att du tittat. Stor kram på det. Ha en skön fortsatt vecka. Hej!